sjunga Always On My Mind inför så många människor och se de här ljusen i publiken, det var så himla häftigt och jag blev så glad att jag fick göra det. Minna! Nu är vi två kvar och få höra sitt namn då och bli, liksom, få gå vidare, det är helt, det är en magisk känsla faktiskt. Det är så konstigt när man läser tidningen och ser en recension av Lady Gaga, hon har haft konsert, det är kobalt, hon är stjärna, då, det var utsålt. Nu när vi kommer så är det också utsålt. Det är helt galet. Jag kan inte sätta ord på hur glad jag är för att få vara med om det här. För att sjunga i Malmö Arena. Det är stort. Och hon gör det med Bruno Mars superhit just nu. Just the way you are. She asked me, do I look okay? I say, when I see you. Igen i Malmö Arena när Minna har sjungit Just the way you are, juryn. Minna, idag kändes det inte som att du hade kontroll på din röst. Jag vet inte om det är låten du har valt, om det är låtvalet som gör att det är all over the place. För att tonerna gick upp och ner och det kändes som att du kämpade verkligen. Och det nådde inte ända fram. På något underligt sätt så kändes det som du var obekväm med din roll. Jag vet inte riktigt varför. Lite energilöst. Det är man ovan att se med dig faktiskt. Och jag gillar ju så mycket. Men jag tror man inte har råd att göra så här högt upp i tävlingen, Minna. Ja, du får skärpa till nästa nummer. Jag tycker sången var orytmisk och den tenderade till att bli lite hög ibland. Och sen, vi har blivit bortskämda med den här enorma scennärvaron vi har sett några gånger nu. Och den tycker jag också saknades idag, tyvärr. Hej, det här är Minna. Vill du rösta på mig så ringer du 099 414 04 eller smsa Minna till 72 400. Snälla hjälp mig till Göteborg.